Ja, där är jag. Eden gäller fortfarande förstås. Åklagaren har ordet, varsågod. Tack så mycket. Är det korrekt att du genomförde ett säkerhetssamtal med Diarissa den 30 november? Ja, det stämmer. Ja. Kan du berätta kort bara om Diarissa nämnde någonting om bostad och fordon vid det tillfället? Vi träffades på neutral plats, så att säga. Vi pratade om adresser där han hade bott, som jag vet själv att han har bott uppe i Uppsala, som vi själva har gjort husrannsakan på den adressen i ett tidigare ärende. Och sen pratade vi om hur han hade bott och levt, vilka fordon han hade haft senaste tiden. Och i ett PM som du har skrivit så framgår, eller kommer du ihåg vad han berättade om boendesituationen specifikt? Han pratade om att bostaden i Uppsala var uthyrd. Och att han hade bott hos släktingar på Tingvalla under den här tidsperioden som vi pratade om, det här brottet är aktuellt. Okej, och vilken tidsperiod var det? Han sa att han hade bott under våren, om det är, jag kommer inte ihåg exakt nu, men det täckte in de här dagarna i alla fall. Det var någon månad eller någonting sånt som han pratade om att han hade bott där i ditt PM, så 827 stycket 2, april till juni, bodde på Tingvallavägen 8C. Ja, du ser det med så länge. Jag minns att det var i alla fall var någon månad. Men ja. Och sen så minns du om han sa någonting om Torgny Segerstedts allé? Den var uthyrd i den perioden till en annan person. Jag minns att jag hade kollat upp det där och det var någon tjafs med den som hade hyrt i andra hand, som faktiskt fanns med i någon form av anmälan för att han inte hade betalat och gjort rätt för det. Det var någon tjafs i anslutning till det. Okej. Okay. Det står i PM:et där i stycke 3. Han har bott på Torgny Segerstedts allé tidigare. Ja, det har han gjort. Det stämmer, absolut. Han har bott där. Vi har ju själva gjort husrannsakan i ett ärende. Okay. Då var han boende där. Så är det uppgifter som du har fått från att ni gjorde husrannsakan, eller var det någonting som han sa när ni sågs? Minns du det? Han pratade om att han hade flyttat från Torgny Segerstedt. Han vet ju att vi hade varit där och gjort husrannsakan. Okay. Det ärendet i sin tur var ju för att vi letade efter en av bröderna Bekitt, som har efterlyst i tillfället. Ja. Sen har du skrivit en anteckning om angående fordon som man anlände till det här mötet. Ja, just det. Han kom till platsen i en liten BMW, mindre modell, 318 eller liknande var det på den. Och minns du registreringsnummer på det? Siffrorna är THK eller någonting sånt, va? Ja, THK 264 har du skrivit. Ja. Här. Och minns du vad han sa om det fordonet, om han, vad han hade, hur han var kopp, alltså förutom att han kom åkande, minns som han sa att han använde det fordonet? Eller? Han sa att jag har ju använt den här bilen förut och jag vet att folk vet att jag brukar köra den. Numera är det min pappa, eller min tjejs pappa, som har den. Och jag har den bara idag för jag skulle hjälpa till att byta däck. Och jag kommer ihåg att i baksätet så låg det 4 stycken däck. Ja, då är inga ytterligare frågor. Har du någonting? Nej, inget ytterligare från vår sida. Någon försvarare som Tobias Enoksson, varsågod. Jag ställer någon enstaka fråga. Tjena Martin. Hallå. Det du refererar till nu, det var det ni kallade för säkerhetssamtal med målsägaren. Eller? Ja, just. Minns du när det där säkerhetssamtalet var? Ett datum exakt kommer jag inte ihåg. Ah, okej, det står antecknat att det är den 30/11, kan det stämma? Det kan stämma, absolut. All right. Har du också sen hållit förhör med samma person som du hade säkerhetssamtal med? Det har jag gjort. Okej. Okay. Och det förhöret, var det bara du som höll det, eller var det flera personer som höll det? Det förhöret var det jag som höll. Som jag minns det så svarade han inte speciellt mycket på frågor överhuvudtaget vid det förhöret. Ställde du frågor kring det här som du nu berättar om, det här med adresser och annat, även i förhöret? Ja, det kommer jag inte ihåg. Okay. Det var ett tag sedan jag höll det. Men om jag påstår att du ställde de frågorna till honom i förhöret, ifrågasätter du det då? Nej, det står i förhöret så stämmer det. Okej. Okay. Och vad trodde du, eller vad mindes du att han svarade på de frågorna under förhören? Jag minns i vart fall att han svarade i princip inga kommentarer på nästan alla frågor jag ställde. Men jag minns inte om han svarade på någon fråga. Nej, jag tror inte han svarade på någon. Nej. Möjligen ett nej någonstans, men i övrigt i princip inga kommentarer. Ja. Okej. Okay. Så, och det här säkerhetssamtalet,
Hur dokumenteras det så att säga? Spelas det in på samma sätt som ett vanligt förhör spelas in? Det här var ett samtal för att, som vi ibland gör inom polisen, vi har ju en skyldighet att se till att, folk överlever egentligen i konflikter. Jag fattar. Och det här var ju ett samtal som handlade om att vi skulle berätta för honom att det fanns en hotbild. Okej. Men de här uppgifterna då, de dokumenteras inte på något särskilt sätt som till exempel ett förhör gör, till exempel genom att man spelar in eller att man skriver ner själva sakuppgifterna? Nej, inte i det fallet. Mer som ett PM då, för att det var vad som han berättade om vid tillfället när vi hade ett samtal. Det var inte formellt förhör. Ja, men all right. Tack så mycket. Det var mina frågor. Tack för det. Någon annan som vill säga någonting? Nej. Tack ska du ha då, för förhöret.